så betyder mycket för unga anar. Ja, för hela arbetarrörelsen naturligtvis. Men det är stora ord, svåra att nå upp till. Men man kan ju jobba med de här orden framför sig. Hålla upp dem framför sig ibland i vardagsarbetet. För vi lever ju faktiskt i ett konkurrens- och prestationssamhälle. Det gäller att tävla, hävda sig. Men alla klarar inte konkurrensen. Unga Örnar accepterar inte tävlandet som arbetsform. I Unga Örnar försöker man arbeta utan tävlan och konkurrens. Skapa själv, hitta på alternativ till tävlingarna. Sånt kan leda till kritiskt tänkande och självständighet. Men vad ska man då använda sitt kritiska tänkande och sin självständighet till? Jo, till att förändra samhället. För det är ju faktiskt så att vad dina föräldrar har för yrke och hur mycket pengar de tjänar bestämmer fortfarande i stor utsträckning dina utbildningsvägar, ditt yrkesval och var du bosätter dig. Och allt detta leder till en uppdelning av samhället i klasser. Avskaffa klassgränserna. Arbeta istället för människornas gemensamma intressen. Ge oss ett samhälle med rättvis fördelning. Det är ett av Unga Örnars mål. Men det räcker inte bara med att rösta för att nå ett sådant samhälle. Vad du och jag tycker och vill arbeta för, det är grunden. Därför finns Unga Örnar. Verksamhet. Filmen inspelad i Uddevalla kommun, men hade lika gärna kunnat spelas in någon annanstans i landet. Filmen ska ge ett litet smakprov på vad Unga Örnar sysslar med, hur organisationen är uppbyggd, vad Unga Örnar står för och vad man arbetar för. Förstås ett kansli med anställd personal. I Uddevalla betyder det två heltidstjänster som instruktörer och en kontorist. Det är mycket pappersarbete. När man skriver kallelser, verksamhetsberättelser, talar i telefon, fyller i ansökningar om aktivitetsstöd, skriver, hästar och drar kopior. Ledarna i Unga Örnar är viktiga. Det är svårt att få tag på ledare. Idag är ju människorna så stressade, har inte tid eller tror inte de kan eller klarar av. Men de aktiva ledarna, de säger så här: istället för att leka med ditt eget barn en timme eller två, lek med 10 barn. Det blir roligare både för dig, ditt barn och de andra barnen. Det här är en ledarträff. Det har kommit nytt material från förbundet. Ett nytt material som ledarna ska gå igenom. Idag handlar det om Latinamerika och är tänkt för 7-12-åringar. Sådana här ledarträffar brukar man ha 4-5 gånger om året. Det känns bra att kunna gå igenom nytt material tillsammans. Och det är roligt att träffa. Thank you.
vi ska få träffa en ledare i Unga Örnar. Nämligen Lotta från Skredsvik som ligger utanför Uddevalla. Lotta är alltså ledare och nu förbereder sig Lotta för kvällens träff. Och hon måste plocka med sig allt som hon ska ha. Det gäller att vara effektiv om man ska hinna med mycket. Men inget krav på ledare i Unga Örnar att de ska vara lika effektiva som Lotta. Då skulle det nog bli svårt att få tag på ledare. Lotta kaffe samtidigt som hon förhör läktaren. Men om man nu har mycket att göra ska man egentligen då hålla på med en massa utanför hemmet. Som att bli ledare till exempel. Blir då inte den egna familjen och barnen försummade? Ja, hur är det egentligen? Man kan också säga så här. Den som skaffar sig kontakter ute i samhället, i grannmiljön, i föreningar, i jobbet, i idrotten, blir kanske mer aktiv och roligare att ha att göra med hemma. Är det inte så att en mamma eller pappa som jobbar exempelvis som ungdomsledare därigenom får bättre möjlighet att förstå sina egna barn och deras problem och dessutom får lättare att prata om dem? Det är kanske så Lotta resonerar när hon satsar dels på sina egna barn men också på barnen i Unga Örnar. Men det är klart att vara ledare innebär ju ett stort ansvar samtidigt som det är stimulerande. Det är en uppgift som kräver allvar, frimodighet och mycket annat. Inte minst utbildning. Men utbildningen, den svarar åtminstone Unga Örnar för. På väg till lokalen hämtar så Lotta upp andra barn som ska vara med. Ute på landet måste man hjälpas åt för här går ju inte bussarna speciellt tätt. Lottas grupp den ska förbereda en teaterföreställning och sen så ska det bli uppspelning så småningom för föräldrarna. Att själv skapa kultur, det borde kunna bli ett bra försvar i kampen mot skräpkulturen, kommersialiseringen och underhållningsvåldet. För barnen och ungdomarna är ju de mest utsatta grupperna för skräp, plast och glitterkulturen. Barnen har det svagaste försvaret och är lättast att övertala och påverka. Det är därför så viktigt att man låter barnen själva upptäcka sin egen inneboende skaparkraft. Och inte undertrycka och förstöra deras fantasi.
Att visa filmen för den här gruppen måste också vara att värna om folkets kultur. Tillsammans med arbetarrörelsen driver Unga Örnar Bio Kontrast. Här visar man alternativa barnfilmer och efter filmen diskuterar man och ritar. I veckan har man grupper, ibland också på dagtid. I varje grupp brukar det vara 8-10 barn. Men hela bostadsområdet rymmer ungefär 500 lägenheter, så det finns många fler barn som skulle vilja vara med i en grupp. Men här stupar det på ledarfrågan. Det finns inte tillräckligt med ledare för att göra så många grupper som skulle behövas. Och det är heller ingen bra lösning att göra grupperna större och på så sätt ta in fler barn. Att ha en egen lägenhet för grupperna är bra. Man kan baka till exempel och allt möjligt annat som är svårt i exempelvis källarlokaler. Men för det mesta håller Unga Örnar-grupperna mest till i källarlokaler eller skolor om man inte har en egen lokal. Ibland kan man hitta Unga Örnar i bygdegårdar, ibland i Folkets hus. Ja, uppfinningsrikedomen är stor när det gäller att hitta någonstans att vara. Gymnastik, det är roligt tycker barnen. Och ännu bättre blir det när de större barnen hjälper de mindre. Många unga örnbarn blir ledare när de blir större. Förståelsen ökar mellan barn och ungdom. Det kan vara nog så skönt när man är liten och rädd och ser alla större som ett hot. Att ha ett äldre barn som ställer upp, försvarar och förklarar. Allt inom Unga Örnar är ju inte bara barngrupper och ledare. Det måste också finnas en organisation bakom. Unga Örnar får både barn och vuxna en praktisk träning i att vara med och bestämma och fatta beslut. Det här är ett kretsårsmöte och här måste man vara minst 14 år. Men till den lokala avdelningens möten, dit kommer också barnen. Och det brukar vara grånade föreningsvana herrars fasa att sitta som ordförande där. För då gäller barnens spelregler och allt måste förklaras. Man
alltså ombud till kretsarna och från kretsarna väljer man ombud till distriktet. Och här är alla de ombuden samlade. Distriktet är ganska stort geografiskt. För Uddevallas del samsas man inom distriktet tillsammans med hela Göteborg och Bohus län, Halland, Älvsborgs län och Skaraborgs län. Här diskuterar man budgeten, verksamheten för nästa år. Man pratar om kurser och konferenser. Bakom en vilja till förändring måste också finnas en vilja att ta ansvar. Betyda någonting för hela familjen. Det blir inte bara nioåringen som ger sig iväg på tisdagskvällen. Ibland ordnas speciella familjedagar när föräldrarna får komma med tillsammans med ledarna och barnen. Och det finns naturligtvis mycket som man kan göra tillsammans. Gå tipspromenader. Och man kan grilla korv tillsammans. Och man kan naturligtvis sitta på film också tillsammans. Utanför Uddevalla finns en grupp unga örnar och nu närmar sig juletider. Det är dags för julstök med pepparkaksbak och annat. Här har du råkat halka med några bilder ur det privata filmalbumet. Nej, de här bilderna vill visa hur ledarna också kan ha roligt tillsammans. Att vara med i en förening kan ge många nya kontakter, fler vänner helt enkelt. Här är det en grupp ledare som träffas, en grupp ledare som upptäckt hur trevligt de har tillsammans och börjat umgås med varandra. Och även här får barnen vara med avdelningen i norra Uddevalla som gjort en egen julfest med Lucia-tåg och allt annat som sig bör. Fem
1000 såna här grupper, det finns det varje vinter inom Unga Örnar. Ett tiotal barn och en ledare. Och vad alla de här grupperna gör? Ja, den här filmen visar nog ganska klart att det varierar väldigt mycket. Men det är faktiskt viktigare hur man arbetar än vad man gör. Samarbetet, gemenskapen är viktigare än de saker som blir till. Det är inte viktigt att barnens grejer är perfekta efter vuxnas mått. Viktigare är att barnen gjort saken själv efter eget sinne. Därför försöker man undvika mallar och mönster som binder barnens fantasi och skaparkraft. Låt barnen arbeta med fritt skapande, genom lek med färg och form, med film, musik och teater. Och låt dem röra sig. Arbetarrörelsen man kan hitta Unga Örnar. Också på arbetarrörelsens egen dag, 1 maj, finns Unga Örnar med här under parollen för en betygsfri skola. Då höjdpunkten på Unga Örnars verksamhet, flaggskeppet eller lockbetet. Det beror på vad man vill kalla lägerverksamheten. Men vad man än kallar lägren, ett är säkert, de är populära. I Uddevallakretsen är det ungefär 200 barn i åldrarna 4-17 år som varje år åker på läger. Många fler skulle vilja åka, men som mest kan man ta emot 80 barn per läger. För lägren gäller ju samma princip som för gruppen. Blir man för många förlorar man mycket i kontakten med varandra. Det har visat sig att barn som får möjlighet att utveckla sin leklust tillsammans med andra barn senare i livet får lättare att skapa kontakter och på ett naturligt sätt leva med andra människor. De får alltså en god start till ett rikare liv. Leken kan lära mycket om verkligheten och stimulera till aktivt skapande. Mycket som barn tycker är svårt här i livet kan man leka sig igenom. Barns alla rolllekar är ju ett uttryck för det. Och vi vet ju numera att de första åren i ett barns liv är så oerhört viktiga för barnet, för hur man ska klara sig resten av livet, vilken slags människa man ska bli. Inom Unga Örnar att man inte ska skilja olika åldersgrupper åt. Både barn, ungdomar och vuxna har så mycket att lära sig av att vara tillsammans. Barn avskärmas ändå så mycket i samhället
till sin speciella barnvärld, långt från de vuxnas arbetsvillkor. Att det är ännu viktigare att man i föreningarna verkligen hittar alla de former där olika generationer kan vara tillsammans. Och där är både läger och utflykter en viktig och rolig del. Läger är viktiga även ur andra synpunkter. Idag har inte barn och ungdomars behov av kontakt och gemenskap, jämlikhet och solidaritet tillgodosett. Nu har ju Unga Örnar sagt att man har en uppgift att verka för jämlikhet, jämlikhet och solidaritet. Och det betyder att just de barn som är mest utsatta, det är just de barnen som Unga Örnar främst vill vända sig till. Försöka hjälpa till att ge alla barn en ärlig chans, eller åtminstone hjälpa någon en bit på vägen. När Unga Örnar bildades 1931 skrev man in i stadgarna bland annat att Unga Örnar skulle verka för ett härdande, måttfullt friluftsliv. Och nog kan dagens läger fortfarande finna nåd inför de ögon som skrev de paragraferna. Målsättning som fastställdes senast 1971. Unga Örnars riksförbund har till uppgift att i demokratiska former bedriva en konkurrensfri verksamhet med syfte att öka deltagarnas förmåga till samarbete, hänsyn och tolerans. Jag behöver dig. Jag behöver dig. Och jag behöver dig. Vi behöver varandra.